barn i Bollebyn, har Astrid Lindgren skrivit. Hon var själv ett Bollebybarn när hon var liten. Den som kikar på oss i kameran, det var Stig Hallgren. Musiken, den gjorde Charles Redland. Och alla ljuden man hörde, de tog Bengt Sköldström. Det hette producent, det som Olle Nordemar var. Och artfilm, det är allihopa, vi tillsammans. Den som flyttade över Bollebyn till film, det var Olle Hellbom. Det var han som sa till när korna skulle råma. Och här är alla vi barn i Bollebyn. Lasse och Bosse och Olle. Lisa och Anna och Britta.